Karlsson. Götzen och fram med den här bollen till Sjögren och då smäller det. Det tog 2 minuter och 44 sekunder. Det är första skottet i matchen. Palmén blickar uppåt. Vad hittar han? Inte mer än kapten Gustafsson åt andra hållet. 2-1 och då är det 2-0. Lagkaptenen Tobias Gustafsson önskade sig hårda paket med fin teknik i julklapp. Nog får han det tillbaka. Ett målskytte av rang. Och då är det dubblad ledning för hemmalaget. Här är in med bollen. Kämpar och sliter. Gustafsson kämpar och sliter hårdast. Finns det också kontringsläget. Björk kliver in mot mål. Men det behöver han inte för Stefansson. Vet exakt hur man hittar den bortre ytan. Det är 3-0. Kapten Gustafsson jobbar runt den gött. Så här Björk och då är det 4-0. Det tog 55 sekunder utav den andra perioden. Storvreta verkar gå för 5-0. Här håller man inte tillbaka offensiv på något vis. Ja, fortsätter man i den här takten med mål så kan man ju faktiskt ta sig förbi Falun även på målskillnaden i toppen av tabellen. Här är skottet Eriksson och då är det också mål. Det är 5-0 till Storvreta. Frågan är om det är en styrning där framför eller inte, men 5-0 är ett faktum. Götz. Björk. Sjögren håller i, hittar passningen och då kommer målet. Simon Götz har varit inblandad i mycket. Nu gör han målet. Det är 6-0 till Storvreta. De båda åttorna som får stå och tampas framför målet istället då. Sätt i sin tur, hittar in den och Karlsson, han var irriterad. Han spällde på, han tar ut frustrationen på bollen. Det är 14:e målet för säsongen och det är reducerat till 1-6. Ripar. Han gjort det en gång, ska vi se om man kan göra en gång till. Karlsson finns kvar framför målet. Det vet vi att han trivs, han får den ju också. Palmén och då är det också reducerat igen, det är Oskar Sätt. Och den här femman fortsätter att leverera. Skulle det inte ta bli med tanke på den lilla kluffen utom som Oskar Hovlund står för i samband med den situationen. Gustafsson och skottet. Stefansson svarar. Det är 7-2 till Storvreta och ett viktigt mål för hemmalaget. Och här kommer reduceringen återigen. Gustafsson. Sjögren i mål. Det är som att han aldrig gjort någonting annat. Ny tvåmålsskytt. Det är 8-3 till Storvreta efter 16 minuter och 38 sekunder. Sjögren då. Andersson i mål. Rasmus Andersson. 9 mål emot 3. Man är så effektiv i spel. 5 emot 4. Kan tyckar. Sakta men säkert. Riktigt illa varslande för gästerna samtidigt som Eriksson tittar uppåt. Tas förbi Rypar. Passningen. Målet är vackert. Det är Otto Weidman. Och där är det reducerat. Ja men ta mig tusan. Det är 4-10. Kolla Läggberg, hur långt kommer han? Inte förbi Götz. Kontringsläge kanske då, Sjögren. Bort ytan, Stefansson. Han vill ha bollen, Stefansson. Hemarbetet fint utav Oveling och då väntas det straffslag. 10-4 på resultattavlan. 16-32 in i den tredje perioden. Albin Sjögren med 2 mål idag. Utmanas utav David Henningsson. Oh, vad vackert, det är så elegant. När Albin Sjögren gör hattrick i färgerna. Det är 11-4 med den där eleganta straffen. Och Albin Sjögren kommer med skottet. Norder turen lika så Parsjö emellan. Men vi skriver siffrorna. 11 mål till Storvreta. 4 stycken till Gästande Linköping. Och man är i stor form. Det är den 9:e.